På pressträffen i riksdagen på torsdags eftermiddag presenterade Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson och den ekonomisk-politiska talespersonen Oscar Sjöstedt sina analyser av Moderaternas budgetförslag. Vi har tittat på Moderaternas budgetförslag och analyserat det på djupet. Vi har vägt deras förslag mot våra och de som finns i övergångsbudgeten. Enligt Jimmy Åkesson kommer SD i första hand att rösta på den egna budgeten på onsdag. Men när den har fallit röstar de på Moderaternas och Kristdemokraternas budget. Och det har goda chanser att gå igenom kammaren också, säger han. Oscar Sjöstedt konstaterar samtidigt att Moderaterna under nästa år vill spara mer på migrationsområdet än vad Sverigedemokraterna vill. Det förklaras med att vi satsar på fler förvarsplatser till exempel, för de som ska ut ur landet. Vi satsar också på andra åtgärder för återvandring, och vi gör inte lika stora nedskärningar på förvaltningsanslaget till Migrationsverket, säger Oscar Sjöstedt. Enligt Sjöstedt går SD fram mer offensivt med skattelättnader för pensionärer än vad Moderaterna gör. Jim Åkesson, SD, om budgetförslagen stora likheter mellan M och SD. Enligt SD, Sverigedemokraterna presenterade också en lista över sådant i M-budgeten som liknar SDs förslag. Ökade resurser till kommun och landsting, fler förvarsplatser för utvisningar, sänkt dieselskatt, avskaffat flygskatt, utbyggt, utvecklat rutavdrag. Flera skatteskillnader finns också mellan M och SD, enligt Oscar Sjöstedt. Det handlar bland annat om sjukvårdsbeskattning, höjd skatt på sparande och kemikalieskatten. Där är vi lite besvikna. På pressträffen talade Oscar Sjöstedt också om Moderaternas inställning till arbetslöshetsförsäkring. De resonerar i sin löpande text, men det finns inga skarpa förslag. Hade det gjort det hade det ställt till problem. Vårt besked är rör inte A-kassan. Det är en tydlig signal från vår sida till Jimmy Åkesson. Vi har fått besked om att A-kassan inte kommer att röras.